Det är den 24 juni och det är onsdag och då vet ni alla att det är tre som gäller inför kvällens V86. Som vanligt nu på sommaren då så är det alltså bara en bana som gäller och det är Åmål som är värd för dagens lopp. Fredrik Lindman, hur är läget med dig? Jo tack, det är bra. Det är varmt. Det är härligt. Har du haft möjlighet att vara ledig något eller är det full fart på hästarna? Ja, ledig från hästarna blir man aldrig, men från jobbet var jag ledig några dagar förra veckan då, där var midsommar och sådär. Så. Mm. Att återhämta sig lite. Ja, det låter bra det. Vad tycker du om Åmål som travbana? Jo, det är väldigt speciellt. Och just det som den är 800 meter, korta raker, kort upplopp. Det är ju liksom väldigt viktigt att sitta med i främre träffen såklart. Men även tycker jag det är de som är skickliga att köra på en 8 meters bana tycker jag verkligen sticker ut ganska rejält. Som vet att, som verkligen tar tillvara på chansen att sitta långt fram och att det är kort upplopp. Så att, även om de bästa hästarna sitter en tredje utvändigt kanske så kan det bli svårt att hinna fram på 100 meter. Mm, finns det några särskilda som är särskilt bra på just att köra på korta banor som du känner till? Någon som du passar lite extra kanske? Ja, men Värmlandsfolket har ju både Arvika och Åmål där i 800 meter. Så de här med Karl-Johan Jeppsson och Björn Goop är ju absolut, han är ju bäst på kanske många, de flesta banor. Men just de här banorna, 800 meter och Åmål, är han ju väldigt, väldigt skicklig. Alltså. Och han är så otroligt duktig på att få fart på hästen på kort bit också. Så att, är han med liksom i främre träffen så på 100 meter kan han få fart på det mesta. Om man tittar så här på sommaren, hur är det med kvaliteten på loppen tycker du överlag? Är det fina lopp som vi har att vänta ikväll? Ja, det tycker jag. Verkligen. Det är fina tävlingar. Och sen är det mycket som man lägger vikt vid att det är 8 meters banor, vilka hästar klarar det, klarar inte. Jag tycker man kan utgå från att de tränare som har anmält hästarna till 8 meters banan tar för givet att hästarna ska fungera. Men sen finns det vissa hästar man kan hitta kanske som absolut sällan fungerar på 8 meters banor på grund av snäva kurvor och så här. Men just den delen är ingenting jag lägger större vikt vid. Som vanligt i 3S så har vi tre stycken olika avdelningar och då vet ni att vi börjar med spiken. Den häst som Fredrik Lindman har valt som den bästa spiken i omgången, den hittar vi i V86-8, den sista avdelningen, och det är nummer 3, Pleasure for Cash med Ulf Olsson som kör. Vad tycker du om denna häst? Jo, men Pleasure for Cash har ju varit mycket prat om länge och alltid visar hög kapacitet. Han är nu 50 starten för Oskar Berglund och har varit väldigt bra där också. Senast så passade inte banunderlaget riktigt för att behöva galopp. Det är en väldigt speciell häst. Ikväll är det mycket ändringar på gång. Det är ryktusar, norskt huvudlag, jänkarvagn bara fått runt om. Mycket saker som kan slå väl ut. Det är även Ulf Olsson som kör, vilket jag ser som en klar fördel på den här lite struliga hästen. Sport 3 från början, nedstruken till sport 2 nu. Han hade sport 2 i första starten för Oskar Berglund när Midia Leo körde på V75 och öppnade då väldigt snabbt. Så att ikväll, det är perfekt förutsättningar ikväll och det är bara så runt om för att passa perfekt. Hästen var i harmoni, kommer han säkert kunna öppna snabbt nog för att ta ledning. Tar han inte ledning så kan han vinna från döden. Så att, ja, det här är riktigt bra häst för klassen och han borde vinna. Det låter bra det. Vi har honom på 31% i nuläget. Tycker du att det är en bra siffra som stämmer ungefär med var den ska ligga? Eller tror du att den kan öka lite? Jag tror att den kommer öka. Den borde öka. Det här är, alltså, det här är en toppchans. Den borde vara åtminstone 50% tycker jag. Mm. Då är du väldigt tacksam såklart så länge den stannar på låga odds för oss som spelar. Hur många spikar brukar du föredra att ha på V86 när det är 8 lopp? Ja, men eftersom det är så många lopp och det blir väldigt dyrt om man tar 2, 3, 4 hästar varje lopp. Och då får man inte riktigt med liksom så många roliga hästar heller om man tar 2, 3, 4 hästar. Så att jag brukar i alla fall tänka på att jag ska ha minst 3 hästar. V86 är ju ett speciellt spel och det gäller att våga ta ställning i 3 lopp för att kunna ha råd att gardera övriga lopp. Så att, ja, här till skillnad från andra spelformer kanske man måste ta åtminstone 3 spikar och våga ta ställning. Då är vi klara med den avdelningen och vi går vidare till nästa. När man spelar på travet så är det klart att det är roligt när värdet stiger tidigt. Och det hoppas vi också att det gör denna gång. För Fredrik Lindman har valt lopp nummer 1 som skrälllopp. Där tror du att det kommer att skrälla. Varför då?
Ja, men om vi börjar med favoriten i nuläget då, nummer ett, Hurricane NL, så gjorde den första starten på svensk mark senast och var väldigt bra och vann. Nu är det helt nya förutsättningar med både start och lång distans, vilket är nyheter för hästen. Och även om tränaren säger att han tror att han klarar det, så ser han samtidigt att det är ett frågetecken för hur hästen ska klara det. Så att redan där börjar man få feeling för att den här favoriten kan falla. Och loppet ser väldigt öppet ut i övrigt. Jag tycker att det är många hästar här som är jämnbördiga och kan vinna. Är det några hästar som du absolut inte vill missa på din lapp? Ja, men jag tycker att nummer 6, Bailamo, och nummer 7, Dolorosa Am, är alldeles för lite spelade i nuläget. Båda är väldigt starka och har fina lägen. Kommer de iväg bra från start här, så sitter de ju fram i träffen direkt. Och som sagt, de lever på styrkan, och att det är långdistans är bara en fördel för de två. Du sa ju tidigare att när vi kör V86 så kanske man trycker med 3 spikar. Om det är så, kan du överväga att till och med ha med då 15 hästar i detta loppet? Absolut, det kan jag tänka mig. 9-10 hästar tycker jag absolut man ska ha i det här loppet. Och behöver man ha så många, då kanske man i många fall kan bara kan ta alla. För att då är loppet så pass svårt. Så att man kan ju uppenbarligen inte lösa det på få streck, och då kanske lika bra ta alla ibland. Jättebra. Då går vi vidare till den tredje avdelningen som är chas. I vår tredje avdelning här på 3S så ska vi ju försöka hitta en häst som har fått alldeles mycket förtroende och för många procent. Denna gång så har du valt att hitta den här hästen i V86-3. Fredrik, berätta. Ja, men det är nummer 5, Patent Leather, som sprang en fin tid senast, men det var en liten medhängartid, som man säger, från kön. Han gick in med lite sista sväng där han inte kunde följa i speedryck. Sen hängde han med helt okej, så att han har fin form och där är en bra häst. Men han har spår utvändigt om nummer 4, Ragazzo da Sopra, ikväll. Ragazzo da Sopra är väldigt startsnabb, det har han visat vid några tillfällen tidigare. Bland annat på Färjestad i fjol när Jorma Kontio körde var han väldigt snabb. Björn Goop är laddad ikväll och håller ut Patent Leather, som därmed får svårt. Så att jag tycker att det är helt fel att Patent Leather är favorit, och framförallt så stor favorit som han är just nu. 9 hästar i detta loppet. Är det några fler hästar som du verkligen vill ha med på din lapp? Får se lite grann hur spelet utvecklar sig. Ligger kvar som det gör just nu, så tycker jag att Bagatti och Sopra har en bra chans och kan vara chanspik då, som andra favorit. Absolut. Man kanske också ska påminna om att loppen nu så här på sommaren börjar något tidigare. Det är 19.20 som gäller för första start. Vad är det annars för information, Fredrik, som du absolut inte missar nu på eftermiddagen, kvällen här? Ja, men väder är väl alltid någonting man håller koll på och sådär. Men nu lär vi knappast det vara något större problem. Snarare att det ska vara för varmt i så fall. Men det är alltid intressant att följa live-rapportering och sådär som vi har på Tagon och Spel där, kring om det är någon information som sticker ut åt det positiva eller negativa hållet. Då gör vi så att vi följer det såklart under dagen här, och så hoppas vi att vi får fina lopp. Är det annars någonting särskilt som du ser fram emot, Fredrik? Ja, det är bara att det är jackpot ikväll då. Jag ser fram emot att ta hand om de här miljonerna. Det låter bra det, Fredrik. Vi hoppas att det går bra för dig, och såklart lycka till allihopa som tittar där ute. Vi hörs snart igen.